Lennström. Lash här i Almarsson. Gunnarsson, har han den där? Ja, det har han. Men det är bra snurr. Bra pucktempo i powerplay-spelet från Frölunda. Hamnar hos Bergman istället. Frölunda backen. Här kommer Ovi ändå. Linus Sandin får den här möjligheten. Sandin! Och vi har 1-0! Linus Sandin, premiärskytt för Ovi! Fröberg söker efter Önerud med den lättningen. Och så vänder åt andra hållet då Joel Lundqvist. Faktiskt 3-1 läge för Frölunda som kommer här. Och det är kvitterat! Det är kvitterat för Frölunda. Det är Joel Mustonen som gör 1-1. Laurisen skickar in och där kommer en styrning från nära håll från Önerud. Återigen en HV-spelare helt bortglömd av Frölunda-försvaret. Nu var det Önerud. Strömberg har lite problem, försöker hitta ner mot Törnberg. Som jobbar bra, Martin Törnberg in framför kassen och den är i mål! Den är i mål! HV tar ledningen med 2-1. Christian Sandberg med tacklingen. Nils Andersson med skottet här. Rubin släpper retur på nytt. Och det är hård kamp framför mål. Och HV har den återigen i nät. Men ni ser tecknet från domaren. Det är inte godkänt. Här kommer i alla fall chansen för Anthony Camara. Rubin står emot. Anthony Camara med en jättemöjlighet för HV. De trycker på nu för ett 3-1 mål. Sundström, Lasu och Patrik Karlsson också inne för gästerna. Sundström med skottet och Gunnarsson med den där blocken som river ner applåder. Rakhshani har Didrik Strömberg i vägen för passningen. Gård blir med skottet här och Björn Styrning. Och Frölunda kvitterar i powerplay. Ja, det där målet hängde i luften. Han två minuter interference på Viktor Ekbom. Ska vi se om HV kan få lite bättre ordning på sitt powerplay som är inte imponerat tidigare. Men här får man chansen direkt och då är det mål! Det är Simon Önerud som ger HV ledningen. Han hittar Nils Andersson, Johannes Kinnvall på nytt. Kinnvall med skottet, Önerud är där, Rubin tappar pucken. Och här kommer läget, den i stolpen! Stolpen från Nils Andersson! Och sen kan väl Friberg ta undan. 2:17 på klockan. Och 6-5 på isen. Hjalmarsson med pucken. Ryan Lash letar öppning, hittar Rosseli Olsen. Men det är en kanonräddning av Jonas Gunnarsson.